tillbaka så hittar han med en perfekt passning. Och 1-0 Dennis Wollenstein. Kevin Fiala till Dennis Wollenstein. Och Schweiz tar ledningen efter 1 minut och 28 sekunder av perioden. Helt annan start på den andra perioden från Schweiz-sidan. Nu lägger man ner puckar, man sätter högsta fart för att få tryck på det amerikanska försvaret. Tack så bra, just från Fiala i mittzonen och passningen blir perfekt. Och... springer det i nätmaskorna. Just det här jobbet, skridskoåkningen, att man vågar gå lite högre upp och sätta pressen på amerikanerna, betala sig här. Lågt, välplacerad avslut. Han har tagit tillbaka pucken omgående. Andreas Sandby. Och så kommer den in från utvisningsbåset. Müller och gör 1-1! That's hockey, my friends. Oj, oj, oj. Efter tidernas bästa powerplay från Schweiz så kommer den utvisade syndaren Peter Müller in och gör 1-1. En bra bild, precis, man såg ju när Peter Müller kom in och då vinner amerikanerna pucken. Det blir så typiskt då när han får det här friläget. Riktigt bra powerplay från Schweiz sida där, likadant som amerikanerna hade sitt. Det var liksom det lilla sista bara som fattades för att man skulle få in pucken. Väldigt bra, Romy Brunner i mål! Ett väldigt vackert mål för Schweiz, det är 2-1 till schweizarna. Damien Brunner! Efter den ena läckerheten efter den andra från Kevin Romy. Halvvägs in i matchen kommer 2-1 för Schweiz. Titta på den här, han lägger pucken liksom med fart i sina skridskor, rakt fram bara. Tempoväxling med pucken som han gör här, som lurar. Jag tror bara han går förbi också. Sen är det lite snabbt i spelet om puck från USAs sida här framför. Två spelare som tittar bara på pucken och missar när Brunner kommer i högläge så att säga. Tyler Johnson, så styrning på schweizisk klubb och pucken den ligger fri. Och det gör Craig Smith 2-2 för USA. Craig Smith har kvitterat och det blev ju en dyrbar utvisning det där för Gråsson. Amerikanerna har så många varianter att avsluta på från blå linjen eller från mitt området eller djupt ner kring kassen. Schweizarna har väldigt få amerikaner. Det här är första målet i den här matchen i powerplay. Här ser vi en, vad ska man kalla det för, en skottpassning, en styrning från mitt i slottet. Sen får man returen och sätter dit det. Men USA spelar riktigt bra i stundtals i alla fall i de här powerplay som man har haft tidigare i matchen också. Tvärstannar, lämnar över till Seth Jones. Seth Jones ner bakom förlängd mållinjen så skjuter Tyler Jones. Sen i mål. Det är ett handledsskott som går raka vägen in. Tyler Johnson byter plats med Seth Jones på backplats och drar dit 3-2. Han får hjälp av nummer 15, Craig Smith, som parkerar framför kassen. Bra rörelse återigen i det amerikanska anfallsspelet. Och så hittar man de här passningarna till varandra. Här kommer platsbytet. Så upp med pucken. Kanske får se hur målvakten spelar. Utan sen. Han har sin egen spelare som är i vägen helt enkelt. Ja, det talar han om också. Mörser. Offside. Men ja, det är mål. Det är mål. Ja, det blir tvärtom här. Det är 3-3. Och... Simon Moser skickar in 3-3-målet.
Ja, nu är det domarkonferens här. Men alltså, hörde du en signal nu? Nej, men jag tyckte att det var solklar offside. Ja, man kan inte kompensera på det viset. Nej, nej. Titta här. Kul. Han åker, pucken kommer in bakom den här svejtsan som passningen var menad till. Ja, sant. Skridskorna är över blålinjen, tycker jag att det ser ut som. Innan pucken, sen bakom han går in. Ja, de får ju inte använda videogranskning här. Nej, det ska ju vara mål. De har ju dömt mål. Ja. De kan ju också döma felaktigt domslut. Ja, men då måste de vara överens. Ja, du hade ju domarkonferens där. Ja, det verkar som om de dömer bort målet faktiskt. Det är polsk riksdag. Kanada har gjort 4-1, men har Simon Moser gjort 3-3 eller inte? Det är ska frågan. Vi ska se blå linjen där igen. Här kommer. Nej, men han har den på blå. Alltså det är rätt sida. Ja, men där var ju delikat. Nej, men det är ju inte klokt. De dömer ju bort målet.